Välkommen till den tråkiga videon om Piträskolan. Vi ska kolla vad Kalle gör. Jag får det surfa. Det är hans vanliga dag. Oj. Hallå. Och jag sitter bra då. Fy fan. Kolla, jag är ju 89. 89. På mobilen. Ja, ja, ja. I skolan. Ja, ja, ja. Oj, det är lätt att. Och ingen kommer. Ja, ja, ja. Det var bögen, David.